Igen. Vi provar igen. Ja, hej. Min första videolog, blogg. Ja. Ska jag? Ska väl berätta då. Om min dag. Jag klev upp 9 i morse. Och sen så förberedde jag lite saker innan jag skulle sticka och rida. Jag har ju ridlektioner på lördagar, så... Och idag skulle jag få rida. Ninor heter han, är nordsvensk. Redan en gång förut. Men kom ju på, jag ska ju fara iväg på spökvandring. Och jag skulle träffa 2 stycken som jag skulle skjutsa då. 1:30 från Bjästa. Liksom. Och ja, ridningen slutar 12 ju, så... Man hade ju bara en halvtimme på sig, så jag hade ju ingen tid och sadla av en häst, om jag nu skulle ju ha en sån häst. Och det var tydligen så att jag fick en sån häst. Jag fick byta häst då. Och då fick jag byta till en häst som heter Rambo. Han var mindre, lika stor som min häst jag hade en gång i tiden. Och han var rätt härlig att rida på. Ja, vi red lite dressyr idag, så det var lite sänkevikningar och sånt där, och det gick bra. Sen efter ridningen då, jag stack ju direkt efter ridningen den till Näskekrog då och hämtade upp de där 2 personerna som skulle följa med. De hade inte så mycket packning, så det gick ju bra. Jag hade ju en stor kartong, så det var tvungen att ta min bil, för kartongen rymdes inte deras. Så får vi då iväg då till Skuleskogens nationalpark. Alltså södra entrén då, där vi skulle hålla till med spökvandringen. Ja, det är ju liksom en... Man går från liksom entrén då och ner till Kärlsviken, som det heter då. Det är ungefär 1,1 kilometer att gå. Och... ja, och vi var några stycken som klädde ut oss till olika väsen, så att säga. Vi då klädde ut oss till... Ja, det fanns ju de som var någon häxa, det fanns troll, skogsfrå, jag var då vampyr, vitter, tror jag vad de hette. Att det hette, och så var det något spöke och så djävulen. Och jag var ju i mitten av stigen då, så att säga. Och när vi for dit, först for vi ju hem till någon och sminka oss och gjorde oss i ordning. Sen då när vi for då, när vi hade sminka oss klart, då for vi iväg för att ställa oss på våra platser. Så ja, då var det lite... Då hade vi lite ont om tid, för vi kom ju dit lite sen, för det började 3 och vi var där ungefär 23, så att vi hade lite bråttom att förbereda lite marschaller och sånt där. Men jag hade väl lite tid eftersom jag var lite längre borta, så jag kunde ju... För det tar ju en stund innan de hinner komma till mig då, liksom. Men jag kom ju på att jag skulle ju ha någonting att ge barnen till, som de skulle fortsätta och ge till nästa person, nästa station, så att säga. Och jag skulle ju ge mjölk, var det ju sagt, att jag skulle ge mjölk till vittra kanske heter. Ja, det händer då. Men det var hon som skulle ge mig mjölken som... Ja, hon hade tydligen glömt mjölken, så jag kunde inte ge det. Så jag hade ju fick springa fram och tillbaka. Ja, jag fick ta någonting annat och ge barnen istället. Så, som en kåsa till exempel. För att, ja, det sa väl någonting om att jag skulle vara törstig och ville ha mjölk. Så då skulle de fått kunna ta kåsan och liksom hämta mjölk åt mig, liksom. Ja. Ja, inte vet jag hur det där skulle funka, men... Ja, sen gick jag till min plats och gjorde ordning kistan som... Ja, kartongen och hade över svart tyg.
tejpade fast lite som ett kors då på det. Ja, så det såg ut en liten kista då. Lite en bit bort från mig då. Så de skulle få syn på den först innan de såg, fick syn på mig. Så att jag skulle gömma mig och skrämma dem lite kanske. Ja, jag trodde de skulle komma inom 5 minuter när jag hade kommit dit. Men det tog faktiskt lite längre tid än att vänta. Så jag fick stå och vänta och vänta. Och då började jag tänka på, vad ska jag säga när de kommer? Ja. Nej, det är bara... Tänkte, vad ska jag säga när de kommer? Jag fick inte fram någonting i skallen på mig. Nej, jag visste inte alls vad jag skulle säga när de kom. Nej, det fick bli som det blev. Och när de kom då... Ja, då sa jag det jag sa då. Det blev det som det blev det. Ja, det blev inte mycket sagt, men... Det gick bra som det gick. Funkade ändå. Sen så... när de hade gått bort från mig då så började jag packa undan och släckte marschallerna som jag hade hett ut. Och sen kom de andra, de tidigare stationerna kom ju. Och då gick vi tillsammans ner mot Kärsviken då. Där vi skulle grilla då, pinnbröd tillsammans allihopa. Ja, jag fick bära på den där stora kartongen. Det var lite besvärligt. Den var ju inte jättetung, men det tar ju i när man går en bit. Och sen när vi kom ner då till vindskyddet nere i stranden, då hade de redan börjat grilla lite pinnbröd. Och vi grillade lite pinnbröd vi också. Ja, det var rätt mysigt vid elden där, och så började det mörkna också. Så det började bli mysigt. Sen så... när vi hade ätit lite pinnbröd och sådär, då satt vi allihop runt vid elden så här, och då började vi berätta lite grann om våra roller då, så att säga, historierna då. När det kom till mig när jag skulle berätta om vampyrens historia. Ja, jag hade redan innan liksom förberett lite. Jag hade liksom läst lite innan. Jo. Så jag hade ju liksom fått i huvudet vad jag ska säga och sådär. Så jag tänkte, det går väl bra. Men jag var ju ändå nervös för att jag inte är så bra inför att prata inför gruppen. Men ja, när jag väl började. Jag började lite grann där och säga att de vet väl lite redan om vampyren, men... ja, men sen blev det helt tomt i skallen, så jag visste inte riktigt vad jag skulle säga. Så jag fick lite hjälp av en annan skådespelare då, som var med, som ställde en fråga till mig. Så då, ja, det gick ju bra. Då fick jag fram lite mer då. Ja, men jag behövde inte säga så mycket som tur var. Så. Ja, det var lite pinsam tystnad också lite där, men ja, det gick ändå. Det var roligt ändå och så där. Ja, sen blev det inte så mycket med det. Så fick alla gå hem när de ville då. Det var ju liksom, hade blivit mörkt och ja, klockan var typ någonstans strax över 25 eller något sånt där. Och började vi gå hemåt. Ja. Får vi hem, och när jag kom hem fick jag veta att jag hade ju inte riktigt ätit middag då, så då fick jag vet att vi skulle dra på en gång. Så jag hann ju bara hem och sen fara iväg igen. Ja, så käkade vi ute på Bichibilla. Jag tog en pariser-mil och ja. Ja, sen får vi hem igen då. Så nu, sen har jag varit hemma och chattat och med trevliga kompisar. Jag har haft det roligt. Ja. Ja, det var dagens händelser. Det var jätteroligt på spökvandringen och ridningen var jättekul. Sådär. Ja. Jag tror det var det. Och det får det vara. Då får ni ha det så bra. Får vi se vad nästa videoblogg blir.